Det sociala trycket är enormt. Som man förväntas mig att kunna sådana här saker. Jag vet inte ens vad det är med kol och briketter. Menar du det? Rare? Kanske? Varför pratar du så konstigt? Hur många gånger måste du tvätta vita kläder som är ditt grov? 33, 12, 4. Ja, vad duktig du är.